Får jag lov att presentera en 20-årig byggnadsingenjör från Vetlanda som har sytt sin blus själv. Lena Philipsson, du började också tidigt. Du började, tror jag, började du skriva eller sjunga sången när du var 6 år? Hur var det nu? Ja, det stämmer. Ja. Vem har intygat det då? Ja, det kan mamma jag förstås. Själv. Ja. Ja. Du har också haft siktet inställt ganska mycket. Men egentligen är du en realist för att du har sagt så mycket tuffa saker i tidningen. Du har, vad ska jag säga, nästan snäst av journalisterna lite grann. Det kan vara bra ibland. Ja, det kan behövas ibland. Ja. Är du född realist eller är det någonting som du har lagt till med här i Stockholm nu för det ska vara så? Eller? Nej, jag tror jag är född sån. Du är född sån? Mm. Ja. Det är kommunalhuset i Vetlanda som du jobbar på nu, sitter och ritar hus. Tycker du att det är roligt? Ja, det trivs jag väldigt bra med. Ja, vilket är bäst att sjunga, eller? Ja, sjunga går nog före. Sjunga före. Ja. Du vårdar din röst också. Det vill säga att du går för någon sånglärare har jag hört. Nej, det gör jag inte. Det gör du inte, men det låter så i alla fall. Ja, nu ska inte jag lägga mig i domsluten här i alla fall. Jaha, nu är det så här att du också är omgiven av ett par killar som är gamla i gamet. De är nästan legendariska, åtminstone Torgny Söderberg, som är en av de få i branschen. Jag tror det är bara Lasse Holm och du som inte har sånt här lejonrufs och slingor. Heder åt dig. Ja. Det är mysigt att ha lite annorlunda. Ja. Fråga lite nya grepp. Ja, just det. Får se nu. Din absolut mest kända låt de senaste månaderna. De senaste månaderna? Ja. Ja, Kärleken evig. Kärleken evig. Ja, och så fanns den tidigare också. Ja, Diggiloo Diggiley. Ja, jag menar det. Det är ju den. Och så har vi då Gessle. Ja. Per. Ja. Du har skrivit Tjejerna på TV2. Ja, länge sedan. Det är länge sedan, ja. Men det stämmer. Ni producerar och ni är duktiga. Ja, vad ska man säga nu då? Jo, jag skulle säga så här att den här videon som ni har gjort, den är lite speciellt sparsmakad för den är bara gjord i svartvit. Men Lena glittrar och sjunger lika bra för det. Det är liksom en mening med detta. Nu ska vi läsa strofen, tycker jag, som är väldigt fin. Drömmen om dig en gång är sann. För alltid tillsammans. Romantik, mina damer och herrar. Sing it.
stopp.